kunskapsrond som heter Klart man hänger med. Och det är så att världen är ju upp och ner just nu, och då passar vi också på att vända lite grann på steken och ställa frågor till blått om färgen rött. Så gör vi idag. Om du ger någon tre röda rosor, vad betyder det? Att du är en ganska fattig sosse. När får jag träffa dig igen betyder jag älskar dig. Ja. Från vilken film hör vi Red Room, Red Room, Red... Till sista andetaget. Nej. Nej, nej. Det är The Shining, alltså Murder baklänges. Okay. Mm. Hur tar sig passagerarna fram i filmen Rött hav? En sån där menstruationscykel. I en ubåt. Vad är det som är rött runt och kallas beta vulgaris på latin? Kalle Moreus. Beta vulgaris. Röd beta. Vad är... Potato potato. Är det, ja. Vad får du om du blandar rött och blått? Hoppsan, då blir det vi och en gotlänning och en jobbig skallig kille. Lila. På engelska säger de Red Riding Hood. Men vad säger vi? Jag säger kondom. Röd luvan. Det heter Futbalski klubb Crvena Zvezda. Men kallas för... Dyslektikerna. Röda stjärnan i Belgrad. Inga rätt. Och har man druckit en box rött så kan det ju hända att man blir lite skön och nostalgisk och rent av brister ut i sång. Och varför då inte den gamla sången Räkna de lyckliga stunderna? Blått! Just det, ämnet är blått. Okay. Rött. Ja. De är blåa och goda att koka i sitt vin. Mm, de små smurfarna. Blå musslor. Vilka är det som sägs flyga till Blåkulla i påsk? Ryanair. Ja. Med mellanlandning. Häxorna. Vad väger 180 ton och kan bli upp till 30 meter långt? Jaha, då har det kommit ut. Det är mitt kärleksbarn med Edvard Blom. Men ett kärleksbarn. Ja, jag tycker det var fint. Ja. Du är tre dagar också, eller? Du vet inte vet du. Blåvalen är ett svar. Vilka anses ha blått blod i ådrorna? Tjejerna i mensreklamen. Ja, just det. Ja. Adel och kungligheter. Var ligger blå jungfrun? Men hallå, hon är jungfru, de ligger inte. Nej. Ett halvt rätt, ja. I Kalmarsund. Ja, okay. Fortsätt textraden. Jag ska banka dig. Sen ta en dusch och ta en taxi hem. Så ses vi på kontoret imorgon. Ja. Gul och blå. Det är en liten, blå och ettrig fantasifigur som pratar konstigt. Vem pratar jag om? Sissela Kyle. En smurf! Ett halvt rätt.